God fredag på dig! Först vill jag tacka Tina som skickade ett så vackert brev och en virkad grytlapp med mina initialer. Värmde oerhört gott, så tack Tina för att du lade ner den energin och skrev så vackert brev. Stor massa med kramar till dig. Det var, värmde verkligen gott. Och naturligtvis stort tack till er alla som bidrar och håller den här kanalen vid liv. Det tar ju tid och energi. Jag behöver researcha och hålla koll egentligen hela tiden för att kunna lägga ut. Men jag känner också att jag kan inte låta bli, för att det blir ju som sagt var tokar för varje dag. Och Jag trodde att folk skulle vakna för länge sedan, men det är ju så att det är... Är en kamp ända in i kaklet och genom den. Men jag har indikationer ändå på att det kommer att hända saker här framöver. Så vi får hålla ögonen öppna. Slutet på maj kan vara en spännande tid. Vi får se. Jag tänkte prata om det här med att korruptionen blir så otroligt tydlig i dessa tider och eh, det är ju det att eh, Polisen nu är väldigt, väldigt kritisk och flera polisröster som jag lyssnar in personligen, men de kommer ju också ut i rubrikerna nu, att hela Sverige snart blir ett utsatt område. Och det är ingen ljusbild som poliserna ger, utan den känns väldigt nattsvart. Jag har ju otal gånger tagit upp det här med polisens demontering och framförallt hur man bytte ut polischefer mot socialdemokratiska politrucker. Det var väldigt tydligt. och Vi gjorde den här utredningen, jag och flertal poliser, för att politiskt se vad var det var som hände egentligen. Och det var Sverigedemokraterna som då beställde uppdraget. Och nu är ju korruptionen tydligare än någonsin och Rebecca Weimu-Uvell har gjort en väldigt bra gräv häromdagen. Där hon har uträtt verkligen hur Socialdemokraterna tog över Polisförbundet. Och det, det, det tydliga är ju när polisens kommunikationschef Engdal Westbratt är gift med Mogges presssekreterare Lars Westbratt. Det är den här svågerpolitiken inom sossarna är väldigt känd sedan tidigare. Men man pratar gärna inte om den. Utan det är så här svågerpolitik och man knyter band och man ser till att det är fan med släktingar och, och frun eller mannen som jobbar på den ena sidan. Så att man kan ha full koppel och koll på det här. Och även Hanif Bali lyfter ju upp det här, vilket Hanif Bali är väldigt bra på. Han, han gräver också och är väldigt öppen med vad han tycker om den här korruptionen. Men det känns ju lite grann som i samma andetag går ju eh, rikspolischef Thornberg ut och ska försöka rädda den här situationen och tillsätta en extern utredare som ska syna polisens arbete vid upploppen, så att det inte blir en sån här intern utredning med de här korrupta polischeferna. Så det finns krafter inom polisen, tror jag, också som ser faran med de här kopplingarna och som på något vis försöker då hitta andra vägar för att skapa någon form av återupprättelse. Det är ju svårt när allting är uppe på bordet nu, att, ja, panik i leden, minst sagt. Och jag tycker alla borde läsa på om Barcelona-avtalet som skrevs på 1995. Och den innebar ju någonstans mångkultur och man får inte kritisera en viss del av invandringen. Och det, det är ju också många som har grävt och rätt ut det där. Så att om du går in och googlar på Barcelona-avtalet så hittar du väldigt mycket länkar om det här. Men oavsett vad folk säger, att ja, vad då, det var ju bara konspirationsteorier att man hade en agenda, så ser vi ett fast resultat just nu. Och det råder ingen tvekan om att vi ska ha religionsfrihet i det här landet. Det vill säga, man får itka vilken religion man vill. Men i den delen glömmer man bort den andra sidan. Man har också full rätt att slippa religionspåverkan. Och vi har ju importerat religioner istället, och samtidigt som man har så att säga, sagt att kyrkan ska avskiljas från staten och inte ha någon politisk påverkan. Det hände redan 2000. Och samtidigt har ju Svenska kyrkan förstås infiltrerats av vänstern. Så där är det ju väldigt konstiga saker som pågår, där man försöker tro att man kan knyta band med en importerad religion och att de verkligen vill mötas på mitten. Sjukt? Ja, hela tiden. Och jag menar, vi ser ju det här tecknet nu att häromdagen så var det då att Skolverket går in, eftersom Säpo har varit involverade i den utredningen också, stänger två skolor. Det är Framstegsskolan och sen är det Imamskolan. Och där har man ju då upptäckt att eleverna radikaliseras. Så att totalt 290 elever är man tvungna nu att flytta på någon annanstans för att skolorna stängs. Och då kommer min fråga. De här radikaliserade eleverna som har varit inne i de här skolorna, ska de hamna bland svenska barn och vad händer då? Det är våra barn som får betala det högsta priset, oavsett i skolorna eller på gator och torg. Förnedringsrån, våldtäkter och allt annat ont. Och det här vill man ju mörka, för det ska vara handhjärta på allting och kombanya. Och jag menar, ser vi då vad det här tillståndet är så tycker jag det här är en av de bästa bilderna från upploppen. Alltså man tror ju, bara man lägger ut den, att det här är ju en krigszonsbild från Ukraina när ryssarna har bombat till exempel. Men nej, det här är från påskupploppen. När polisbilar brändes till och förkolnades. Och jag menar, Samtidigt så ser vi nu att det kommer chockartade siffror som jag tycker journalisterna inte går ut och trummar högre om än att man rapporterar neutralt att det faktiskt har varit hittills i år tre gånger fler dödsskjutningar än under samma period förra året. Hallå! Tre gånger fler. Och jag menar, om det skulle öka med 5 procent sådär. Men nu har det hoppat upp med typ 300 procents ökning. Säger inte det någonting? Är inte det en väckarklocka? Samtidigt har vi de här mammorna som, det är öppet nu, eh, ja, att de uppfostrar sina barn till att kasta stenar. De uppmanar sina barn till att kasta stenar. Och jag menar, det finns eh, föreläsare och coacher ute i förorterna som rapporterar om det här. Och sen ska liksom SOS nu försöka hantera orosanmälningar som gjorts till de här upploppen. Ja, då blir det någon ny sån här LVU-upplopp, och att svenska myndigheter beslagtar barn, och, och det är så ont och det är så rasistiskt alltihopa. Men jag menar, att försöka få svensk lag att få ordning på det, den gränslöshet som har kommit hit, det är en mission impossible. så att man i slutändan så kommer man i alla fall att fatta att man behöver ju transportera ut problemen snarare än att behålla och försöka lösa det omöjliga här. Det går inte. Och Det som är mest patetiskt är att Socialdemokraterna liksom ligger väldigt högt i opinion. samtidigt som Morgan Johansson då försöker vinna valfläsk här genom att stå och varna för nyans. Alltså sossarna som verkligen skrev avtalen med de här Barcelona-avtalen de och såg till att det blev så här, sitter nu och förskräcks över att det kommer då islamistpartier och ska gå till val. Och jag menar, Han kommer så här fem i tolv, han har funnits ett bra tag. Och vi är rätt många som har kritiserat och ropat om det här. Och nu kommer då Morgan Johansson och då blir det valfläsk. Och samtidigt så ser vi det här landet. Liksom, poliser kan knivhuggas av människor som inte ska vara här. Och som har en väldigt osäker ålder. Och då får ju de straffrabatter, för man vet ju inte riktigt. De, de sa ju att de var yngre än vad de var, men det har alltid visat sig att de var äldre. Så att jag menar, och man utvisar inte. Man, man låter alltså kriminella medvetet stanna kvar här, som inte har på det här, i, i det här landet att göra. Och sen har vi de här nyttiga idiotföretagen. Och senast nu är det ju Nike, som går ut med, ja, till barn. Alltså, jag blir bara bedrövad. Alltså, vi ska verkligen markera och Nike kommer aldrig att hamna i mina garderober eller lådor eller skor längre. Alltså, jag blir så trött på sådana här företag som går in och anpassar sig till det här vansinnet som pågår, som drabbar barn också. Och nu mer än någonsin så behövs det ju då ett uppvaknande och jag tycker ju liksom när allt hycklande slår nya rekord och då... Jag vill avsluta med, med en sån här satirisk löpsedel. Men den, är också, den säger så fantastiskt mycket om vad som behöver göras. En sån nyhet skulle jag gärna se på Aftonbladets löpsedel. Det kommer inte att hända, utan det är vi som får fixa det här själva. För Aftonbladet slår ju också nya rekord i ja, det, det ena, än det andra. Och jag vill ju då bara i förlängning, eftersom det kom upp nu, att DN har ju Expo som källa. Och eh, då är det ju Swebbtv i etern igen. Bandlysta kanalen finns på öppna kanalen och se. Och sen försöker man då göra det här att man som Micke Wilgert säger, man försöker ryssmeta, inte brunsmeta, utan och det, det är så här. Lycka till! Och har man då Expo som källa så blir det ju hur förvridet som helst. Så jag sa till Micke i morse, all PR är god PR. Och även när DN går ut som har hållit på och fejkat och mörkat våldtäkter och jag vet inte allt genom åren, så är inte det den trovärdigaste källan. Jag vill önska dig en härlig helg och vi kommer få bra väder tror jag, i helgen. ser ljust ut just nu i alla fall. Så önskar dig en härlig helg och se till att lägga tid och energi på goda samtal och vila. Och jag rekommenderar människor att ja, verkligen ha levande möten istället för att hänga på det digitala nätet. För man blir verkligen inte friskare i huvudet av för mycket digital förgiftning. Ha det gott. Tack för att du har tittat. Hej då!